I juli 2011 kallar Bildt den svenska ambassadören i Etiopien, Jens Odlander, upp till sig. Det var väldigt bra om du kunde berätta någonting om dina intryck. Hur du känner dig just nu, Jens? Grabbarna är 31 och 28 år gamla och de sköts. Johan Perssons skottskada är mycket allvarlig. En kula rakt genom armbågen. Han höll ju på att förblöda. Man nekade dem läkarvård, man skenavrättade dem. Torterade dem, psykiskt. De är i chock. Jag är bestört. Men vi gör väl precis som vi gjorde med Björn Jonsson, EU-diplomaten. Att vi ser till att biståndspengarna från EU stoppas. Då kan vi ju till och med få ut en del oppositionella etiopier ut ur fängelset som vi fick då. Jaså, det gjorde vi. Ja, men det var före min tid. De där sjörövarna som grep journalisterna, de är ju ökända i hela Etiopien. Det behöver vi ju inte tala om för presidenten, det vet han ju. Vad menas med sjörövar? Ja, den så kallade LIU-polisen. Human Rights Watch har ju skrivit en hel rapport om dem. Arbetslösa ungdomar som kommenderats ut för att bränna byar. Säkert 70-80 stycken redan. Ja, ibland kanske man får ta till hårdhandskarna. Som mot den där terroristorganisationen, ONLF, den måste ju bekämpas. Annars så kommer man ju aldrig att kunna utvinna olja. Olja är ju faktiskt en bristvara. Ursäkta, men är ONLF terrorister? Det anser ju inte USA. När jag började min diplomatiska karriär var de fortfarande ett politiskt parti. I första valet 1992 fick de ju till och med 80% av alla röster i Ogaden. Ja, det var innan ONLF började motsätta sig exploateringen av olja. Jag kan inte se att indraget EU-bistånd är aktuellt i nuvarande läge. Jag litar ju på att du inte säger ett ord på pressen. Hur ska vi annars förhindra att de här stackars pojkarna dödas? Det är ju ingen fara nu. Nu vet ju hela internationella pressen att de är gripna. Etiopien... Säg inte det. Det kan man inte veta. Vi måste ju handla ansvarsfullt. Tänk om det skulle hända de här stackarna någonting. Du tänker inte gå ut i pressen och protestera mot fängslingen av Martin Schibbye och Johan Persson? Det vore väldigt dumt. Och det tänker inte du heller göra. Men om vi berättar vad som verkligen har hänt så kommer ju svenska folket att vilja dra in biståndet till Etiopien med detsamma. Så det gör vi under inga omständigheter. Men herregud, det finns ju inga journalister från EU eller USA som sitter i länder som Etiopien som får så massivt EU-bistånd. 1 miljard. Vadå? Det sitter ju fullt med dömda journalister överallt i världen. Men väl inte en enda ifrån USA eller ett EU-land. De är inte så dumma att de sågar av den gren de själva sitter på. Du kan ta vilket U-land som helst, ja, till och med Indien, Kina. Det finns 5 fängslade azerbaijaner i Azerbaijan. Det finns 2 fängslade Bahrain-medborgare i Bahrain. Det finns 1 fängslad burundier i Burundi. Det sitter 30 fängslade journalister i Kina. De är kineser allihop. Det sitter 31 fängslade eritreaner i Eritrea. Men vänta nu, Dawit Isaak, han är ju svensk medborgare. Nej, han har ju dubbelt medborgarskap. Ja, det vet svenskarna inte om. De tror att det sitter EU-medborgare lite varstans. Du ska inte oroa dig. Du ska få se att jag klarar det här. Det här är ju ett område vi har avrått från att resa till. För det är ett farligt område. Det finns någon som är dömda till livstidsfängelse. Det finns någon som har begått brott. Jag lyssnade på honom och jag mådde illa. Istället för att lyfta fram de 2 tillsammans med andra journalister i Etiopien som fängslats av myndigheterna för att de gjort sitt jobb, så jämförde Carl Bildt dem allt som är kriminella svenskar som gett sig ut på internationell brottsturné. Carl Bildt antyder att brottet att vara journalist på granskningsuppdrag är en skendemokrati.
motsvarar de verkliga brott som svenska narkotikalangare, våldtäktsmän och mördare begår på den internationella arenan. Ashley Heppenstall, som är vd för Lundin Petroleum, bekräftar att Carl Bildt som styrelseledamot deltog i diskussionerna och helt klart var medveten om investeringarna i Etiopien. So he was on the board when the company initiated the possibility. Var du med och tog beslut i Lundin Petroleum som rörde Etiopien? Men var du med och tog beslut som rörde Etiopien? Det får styrelsen eller på företaget avgöra exakt när det fattades. Alltså man gick ju in konkret efter det att jag hade lämnat det. Men var du medveten om att Lundin undertecknade prospekteringslicenser i Etiopien när du satt i styrelsen? Ja, det är inte säkert att man gjorde det överhuvudtaget. Ja, det står i deras 9-månadersrapport. Vi har också varit aktiva underteckna. Etiopien står det ju. Etiopien, men det är inte säkert att det var det man undertecknade där.